eftermiddag. Jag fick välkomna till SJ-16.30 och så ska bra små spåren i talen. I detta tåg har vi en Lisbö, vagn nummer 13, som idag går i spår av en körsäljning. Jag också sa att vagn nummer 13 är utbyggd, så att lineringen av platserna stämmer inte. Det ska finnas plats och planvärmen. Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is a train bound for Borlänge Falun. Our distress cabin economy is actually in the middle of the train. For further information in English, please come with the stop on the train. We wish you a pleasant journey. Ja. Du ska bara till Borlänge. Ja, vidare till Mora sen. Men... Mora. Okay.